Och varför är du singel då? Är det för att det är så öde här uppe eller vadå? Nej, men som sagt, jag har ju inte varit singel hela mitt liv, men nu har det varit några år. Ja. Och för du är pappa, det är två barn. Jag har två underbara barn. Nej, men jag har ju två helt underbara barn, Alfred och Alma. Jag är så lycklig att jag har de två. Liksom. De har gjort jättemycket att jag har haft den här drivkraften och liksom glädjen i att fortsätta. Som sagt, jag, men alltså, jag stortrivs med det här livet och alltihopa. Jag har inte kunnat vara bättre, men alltså, det är ju det. En av de viktigaste pusselbitarna fattas. Alltså, mitt mål är ju verkligen att hitta den stora kärleken. Jag känner att jag kommer aldrig gå in i någonting som inte känns 100% rätt. Men om man inte hittar något jobb här, för det utbudet av jobb är ju inte jättestort. Jo då. Är man en driftig person liksom, och har mål, precis som jag, liksom, alltså på en sån här gård, och liksom, det finns hur mycket möjligheter som helst. Sen om det är jordbruket, eller det är jakten och fisket, eller om det är friluftsliv i allmänhet. Och så har du stall också. Ja, det finns ett väldigt fint stall på 300 kvadrat. Som man är hästtjej och drömmer om en häst... Gård, så. Då finns det verkligen förutsättningar. Ja. Nej, men det finns ju jättestor potential och hur mycket som helst att göra. Det är ju fantasin som bara sätter stopp.